Martin Landström, Västerås, bandy. Ja, välkommen hit till Sportchart först och främst. Tack så jättemycket. Ut och lira lite med barnen här. Känns benen bra? Jo då, det känns bra. Hur är barnen då? Jo, de är jättehärliga. Det är full rulle och glada miner, så det känns jättebra. Vad ska ni göra här idag då till att börja med? Du ska köra med de äldre sen, men nu med de yngre. Ja, nu kör vi en halvtimme med de yngre. Försöka ha så roligt som möjligt och klubba boll på allihopa. Lära sig grunderna för att spela bandy. Ha kul och sådär. Och det är ju du känt för. Du gillar ju lira ute på bollen på plan och sådär. Försöker du liksom dela med dig av det till barnen och så också? Ja, men det är väl grunden till hela idrotten. Man ska ha roligt med sina lagkamrater och njuta av att spela. Så jag försöker ha ett leende på läpparna med barnen här ute också och ha så roligt som det går. På den här nivån då, för att vara en bra vän och sådär, hur är man det? Ja, att man ser varandra, visar respekt. Och jag tycker att den här åldern handlar mycket om att lära sig barnen att stå i kö, lyssna på en ledare, behandla varandra som bra kompisar och lyssna och lära sig vänta och sådär. Tror jag är nycklar till att bli en bra lagkamrat i den här åldern. Du är väldigt erfaren och vunnit, förlorat, spelat i utlandet också och sådär. När du var ung, kanske var på sånt här läger, vad tänkte du på då? Ja, jag åkte ju ofta ganska ensam från min moderklubb, så träffa nya kompisar och ha så roligt. Jag har kompisar än idag faktiskt från sån här läger, så i den åldern så ville man bara med spela bandy och gå på is tidigt, men man lär sig mycket och komma ensam också och träffa mycket nya människor och lära sig av andra. Och tips om man är ute på is och kör match för barnen, vad önskar du dem? Att de ska ha så roligt som möjligt och skratta så varje gång det går.